Hej allihopa! Jag tänkte bara göra en liten snabb genomgång och visa hur man dubbar bootsen. Jag vet att det kan vara lite svårt i början. Och det finns en jättebra teknik för att få i dubbarna så att de inte slirar omkring på skorna. Så jag har tagit fram mitt lilla kit här nu och ska dubba mina egna joggingskor. Så att ni kan få se hur det går till. Nu ska vi testa. Håll på den här kanten. Vi ser. Här då. Här kan man se en närbild på hur dubbarna sitter också. Den här dubben som är... Oj. Den dubben. Den sitter lite för högt nu. Därför man kan se kanterna på dubben över gummit. Men det är inte farligt. Man skulle kunna skruva den lite till. Den andra dubben tycker jag är okej. Svårt att se. Nu är det tydligt att den sitter nere i gummit. Man ser också att gummit följer med dubben ner lite grann. Och det är optimalt.